Han bara kör. Skiter i allt. Bara springer och kastar sig. Hoppar över explosioner. Ja, det är fint att säga. Ja. Hej och välkomna till första intrycket. Och vi har suttit här och spelat in i snart 6 timmar idag. Vi körde en massa spel, varav exakt, var det ett som funkade? Det är det knappt det funkar. Ja, det funkar knappt. Sen kollade vi på Stockholm Boogie, som är en riktigt, riktigt tråkig skitfilm. Och nu till slut så ska vi avsluta den med något som vi tror är bra. En film från skaparna av Jävligt jagad. Hur kommer vi över nu då? Är det startas kraft? Klarar vi allt? En av de bästa filmerna vi sett, typ. Och det är Chase in Space. En sci-fi action-komedi, typ. Och den finns att ladda hem från deras hemsida. Mm. Men då måste man ladda ner den i så här en RAR-fil som är uppdelad i 70, vad var det? 71 olika filer. Så det tog lite tid att få ner den, va? Men det går. Den går att ladda ner. Så om ni vill se den också, så finns den att ladda ner hela filmen. Länkar i beskrivningen till och med. Så att, nu kör vi. Yeah. Kanske det blir något underhållande till slut. Start invasion! Trailers. Det lär vara trailer till typ Jävligt jagad då. Ja. Investigate! Vad är detta? Är det någon annan film vi gjort? Det är bara svampar väl i alla fall. Radioactive. Oh nej! Oh fuck! Det var trillaren. Ja, det börjar bra alltså. Det här är redan bättre än hela Stockholm Boogie. Ja. Alltså. En enda bild var. Alltså, va? Vad fan är det? Det är monstret. Jag älskar det redan alltså. Det är som den hyvelfilmen. Ja, det har gjort en ny trend liksom. Lite samma vibe alltså. Ja. Det är som Pixar brukar göra en sån kortfilm som innan det. Precis. Det är lite samma. Aj, aj, aj. Alltså. Det har varit en presenning. Om vi ser långfilm då där. Alltså, bara den här lilla trailern gjorde mig så glad. Ja. För all den här skit. Jo, alltså jag känner att min livslust kom tillbaka. Ja, ja men typ. De stafforna är typ som att de har tagit någon sån ett kvast och bara klippt av den. Tejpat fast. Ska vi börja invasionen nu? Vi startar invasionen. Varje år försvinner tusentals människor. Missar jag tusentals. Och det är ändå det man gör efter voice-over inspelar antagligen. Så att kunde han? Faller inte. Han känner man igen dock. Det är ju de som har varit med i Jävligt jagad. Ta fram lilla braj-cigaretterna. Mm-hmm. Eller rock'n'roll-cigaretten som mycket annat svar. Tänker du, detta var 2005. Mm. När vi gjorde Takorna 4. Det var gjorde samtidigt. Samtidigt i Örnsköldsvik. Gjorde några andra legenderna. Samtidigt i rymden. Alltså gör den idyllen va? Och sen vet man att nu kommer den förstöras. Och den digitala skuggan där alltså. Yeah, men nej. Har någon sett dem? Vem var det som tog den bilden? Fortfarande ens på. Vänta, vi måste pausa och läsa det. Försvinnande på Lenny Kled, trender riktigt. Sliskig porrgubbe, bara hände sticker och svagt rosa. Ja, men det gillar detaljerna här alltså. Ja, jo. 30 år senare, hur de verkligen skyddade från alla järnvågorna. Bara så här aluminiumfolie. Det är som att städa i framtiden, man bara bränner upp smutsen. Bästa sättet att veckan dra i. Dra i skägget. Fantastisk skådespelare. Oj, de skildes åt. Vad kommer att hända nu?
Men det är lite såhär Death Academy-vibb på det. Bara, åh, nu, jag måste gå iväg på det här hållet nu så vi blir separerade. Åh nej, mördaren kommer. Lite så alltså. Det är ju en härlig vibe. Ja. Ja, man vill se alla aliens. Så det här kommer bli intressant. Om man ens får se det. Ja, de gjorde väldigt trovärdigt monster innan ju. Ja. Så de har ju, ja. Vad ska man säga, de har ju förmågan. Lyssning! Som ni alla vet är detta det språk som talas på en del av planeten som ni snart nu kommer att besöka. De tre som ni har med lämnar ni på forskningsstationen på vägen hem. De var tydligen fulla av något kemiskt preparat och därför ska det plockas isär och undersökas närmare. Det är kul också att han typ just nu, han nämnde typ så här. Nu ska jag prata i det språket som de pratar på planeten vi ska invadera. Bara så de kan förstå. Ja. Men så att de, vi ska sprätta upp de här människorna nu. Mm. De väntar 30 år. Ja, precis. De väntar 30 år. Jaha! Man såg lite i den där också. Ja. Det är båda gott. Det är bra att det tog tid till det där. Ja, verkligen. De ska kidnappa en massa människor. Säkert. Med tanke på att ni vaknade upp så borde det inte vara så otroligt. Jag har listan på dem här, vilka som de ska ta. Ja, det är defektet. Det var riktigt trovärdigt. Sitter inte bara, oh! Oj, oj, oj. De typ, alltså. Kameran sitter. Knappt brydda liksom eller? Ja. Oh. Vad är det han har med i sin påse? Är det det han skit ut? Antagligen ska det väl vara det. Får inte glömma påsen. Har en helt sån min skit. Gigantisk organisk påse med skit bara. Ja. Tror det är en ganska snygg effekt nu om jag minns rätt när de landar med den grejen. Jag har inte sett någonting. Eller snygg och snygg, men du får se. Rolig. Jag har sett, det är typ det enda klippet jag har sett. Den. Den. Mm. Eller okej ändå liksom. Jo. Nice explosion. Mm. Och så har de liksom byggt en sån kapsel. Lite ambitiöst liksom. Ja. Yep. Och så spyr de ner den. Det händer ju på riktigt. Jo, jo. Det där hade kunnat vara farligt på riktigt. Ja. Alltså. Ja. Men det är bra de offrar sig. Precis. Ja, det får filmen. Vi uppskattar det. Ja, ja. Ja, den var viktig för världen alltså. Väldigt viktig bild, ja. Alltså. Japp. Nu måste vi få ta på adresserna till de andra som är på väg att bli kidnappade. Nej, nu kommer de. Kommer han in. Oh my god. Jag är så rädd redan alltså. De blir fruktansvärt fula alltså. Ja. Alltså. Ja, men gillar verkligen bara. De bara går runt i hela stan. Bara går upp i hela trappuppgången. Ja. Ringer på. Hallå, var det här Mikael Överbord? Nej, ah, okej. Förlåt, fel. Ska passa upp. Kan vi stiga in? Ja, för de hade man släppt in i sin lägenhet. Ja, välkommen in. Och ditt namn finns på listan. Jag är beredd att kriga. Vänta. Jag har ju glömt säcken. Vadå för jävla säck? Men det var en vanlig säck. Den är hur viktig som helst. Vi måste hämta den nu. Det var en vanlig säck. Den är hur viktig som helst. Det är väldigt lite de har reagerat på att det är typ så här att tiden har gått så mycket. De från 70-talet liksom. Ja. Det var en gång de bara, fan har de byggt om här? Och sen är inget mer. Det är så här, running gag att folk pillar näsan. Den hakar man på den läckar näsan. Vad helvete. Så fucking dumt. Va? Ja, jävla kul av dem. Ja, nu börjar de effekterna. Jag tänkte lite att, ja, den är inte lika bra som jag jagade ändå. Och sen så var det inte det här. Nästan lika bra som vår effekt. Nästan. Ja. Plus de har explosioner också. Och det där. Aj, aj, aj. Alltså det här är ju en fantastisk film. Alltså. Ja. Ska vi se den där igen? Gick det bra? Gick det bra? Ja, fan. Nu börjar det vara riktigt bra. Jävlar.
Men var det inte lite så här med Djävulen jagar också? Det var ganska segt i början typ. Mm. Och sen så tiden när det blev liksom bara action. Det är då de gör riktigt bra liksom. Jo, för de har ju lagt så mycket krut på, eller bokstavligt krut också, på effekterna. Ja. Och det... Det gör mycket alltså. Det gör mycket, precis. Du måste hitta på någonting. Vi kan inte bara sitta här och... Ja, det kan ju faktiskt inte sitta där och... Ja, det var exakt så när repliken var skriven också. Det stod ordagrant så i manus. Jag kan inte komma över den jävla hakan. Men gillar jag att de gjorde de här explosionseffekterna inomhus också? Ja, ja. De höll inte tillbaka den. Nej. Stage time. Utan att någon gjorde ansats och fångade den. Bara köra. Det räckte för att du kunde fatta vad man skulle ta med. Ja, det är bara så. Jaha, okej. Okay, då hittar du. Så säger det till så här, när du tar en taxi nästa gång. Mm. Det är bara att köra. Ja. Och de fattar det. Okej. Ja, dit. Okay. Kör till grustaget där. Chase and Space spelades in. Ja. Nej! Vad sa han nej till? Hur fan kan de veta att vi är här så? De kanske såg oss. Det är fullt rimligt att de har gjort. Smart att blunda och göra det. Och fan, hur gjorde de det? Typ så här, det ser ut som att det är en squib fast på hans... På armen. På armen. Ja, han har ingen arm längre. Han fick offra sin faktiska arm på. Ja. Det känns inte som att det är jättesafe. Det är de. Men de skiter i det. Uppskattar ändå. Ja, jo. Att de bara skiter i det. Det känns som att de har tagit de pyrotekniska effekterna till en ny nivå i denna. Alltså. Det är synd att de inte har gjort så mycket film efter detta sen. Mm. Det hade varit kul att se vart de tog detta. Mm. Med tanke på hur bra de ändå är på såna här effekter och såna grejer här. Liksom hur hade det kunnat bli i framtiden? Att de inte de fick filmstöd alltså. Ja, precis. Nej, men... Det står... Jag har inte tänkt på det tidigare. Ja, det gör jag. Ah. Så klart. Ja, så klart. Jävel. Ja, men det är intensiva minuter här nu alltså. Ja. Det är nog inte helt in. Alltså, precis in till dem. Fucking livsfarligt. Ja. Det är det man uppskattar ändå, att de har verkligen satt sitt liv på spel för det här. Det är så jävla nice på något sätt. Ja, liksom. Men det är ju, alltså det är alltid han också. Han bara, ja, vi kör. Ja, ju. Det är verkligen stå ovanpå, alltså där det ska sprängas, och sen spring. Då trycker jag snart. Ja, precis, de måste spränger bilen också. Var det inte så i första filmen? Jo. Så var det typ, de hade sagt upp det som att en bil skulle sprängas. Ja. Men den gjorde aldrig det. Nej. Men nu fick vi, fick vi den. Precis. Också, i en sån här film har man en chans att göra det. Inga andra chanser. Men de lyckades. Det, ja. Det här är verkligen personer som brinner för att göra film. Mm. På riktigt. Inte så mycket det här med manus och story. Nej. Utan men... explosion och action. Precis. Den här biten. Jo. Men det är ändå kul att se liksom. Ja. Verkligen. Men det är verkligen, alltså, den här typen av filmer är typ bland de mest underhållande som man ser från Sverige. Ja. Alltså. Ja, det är slut. Okej. 30 minuter senare. Det var slutklämmen. Oh my god. Alltså jag älskar den här filmen. Det här var så jävla bra nu. Första halvtimmen känner jag ändå att det var lite segt, det är inte lika bra som den förra. Ja. Andra halvtimmen. Jo. Det är samma nivå. Ja. Shit, det är Johan Larsson. Rekommenderar verkligen folk att kolla på den här filmen. Den är fantastisk. Ja. Mer sånt här vill man se alltså. Jo, verkligen. Mer sådana här svenska filmer. Lågbudget, men total dedikation liksom. Det är sjukt underhållande och det märks verkligen hur mycket
tid de har lagt på effekter och mycket tanke det ligger bakom det. Ja. Länk till den här filmen finns så ni kan se hela den, för att det skulle jag verkligen rekommendera. Ja. Första halvan är lite seg, men när det kommer till slutet här, det är guldbit efter guldbit. Ja, spanning in både denna och Jävligt jagad. Båda två finns att ladda ner på den hemsidan. Det var den filmen. Tack för att ni kollade. Yep. Ses i nästa video. Hejdå! Hejdå! Men trots att han bara har benstumpa kvar, fortsätter han kämpa. Kämpa, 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 kämpa! Kriga, kriga, kriga! Mata på, mata på, mata på! Gör din grej, gör din grej! Skicka dem rätt upp till bristen bara! Precis! Gick det bra? Nej, den här filmen får fan 10 av 10 på riktigt.